Hej, här står jag nu i en lite sorglig Sturegalleria. Men vi har så intressanta samtal här, jag och Katrin Schick. För att nämligen den 29 januari, då kommer det vara ett event med Vägge Vital som handlar om att maxa livet efter 50. Och det är precis det vi gör, eller hur? Det är exakt det vi gör. Och du känner kanske igen mig från maten eller kokböckerna. Och hur hänger det egentligen ihop med sex då? Ja. Precis exakt det ska vi ta reda på när vi ses på eventet. Eventet som man sa med Vägge Vital och Maxa livet efter 50. Vi kommer vara en rad olika föreläsare där. Bland annat Katarina Wilk. Det kommer vara professor från Uppsala. Det kommer vara skådespelerskan Katrin Sundberg. Jag är moderator och Katrin Schick alltså. Så vi kommer att prata om hur man maxar livet efter 50. Hur man får livet att gunga där hormonerna svänger. Och vi ska älska under livet, hela livet. 29 januari här i Stockholm. Mer information om detta får du alltså på Facebook. Jag kommer lägga en liten länk om det under. Så vi ska rocka och yay vad det ska svänga den 29 januari. Vi ses.